Hold on to your point. Easy there. Do I have to draw you a picture? You've taken the mine. They took the henge. Rus. Han gjorde om mitt pet till kyckling. Bra. Då gjorde han lite fel. Alltså hur ofta kan den här killen heala sig själv? Det var helt otroligt. Ja, då ska du möta min gubbe. Passar du igen? Han har 1, 2, 3, 4, 5 pers på det typ. Det är lugnt. Är du på keep eller? Ja, akta på dig. Får du se på sylt. Jag ser på din stream. Kan jag stilta någon annan, någon annanstans? 7000! Var det du eller Pettet då? Pettet, bra. Jag kan inte göra så mycket damage. Det är lugnt. Det är så löjligt att det är ingen kollar på din stream, men sen så kollar alla sig på AC-killen. När han sprang att Ranger hade en 300 viewers, så han gjorde typ 300 damage på quick. Så vi är ju svel. Vad var det på musik? Funkar inte så. De vill ju lyssna på någon som sitter och liksom håller på och snackar om konstiga saker som inte betyder någonting. Och bara flyr från sina stream snipers. Ja, oh. Sjukt jävla löjligt alltså. Oh. Det var en kille som vaknade där på morgonen och bara, det behöver en stream sniper. Ja, ah, okej, okay. Så det är värsta grejen för dem nu. Då kanske de tänkte sig att de kanske inte borde streama. För att om det är så jävla jobbigt med folk som tittar. Men det kommer en kille och så sparkar han på honom liksom. För de är så jävla dåliga. De bara, change game, stream sniper. Och att han var patetisk också, som letar upp honom och jagar. Huntar ner honom. Jävligt. En kille liksom, vad fan, det är bara döda honom. Ja, där är ju det. Oh, den här nekron alltså, han dör så jävla lätt. Ja, vem är det som skjuter på mig från sidan? Det är bara jobbigt. Som en mygga typ står han där och skjuter. Lite irriterande sådär. Jävlar.
Alltså shit vad den här är jobbig, den här killen alltså. Oj. Jag blir sönderslår av honom. Vad är det för jävla skit? Den här killen kan ju dipsa. Okej. Nu är det kört för mig. Fan. Jag blir rootad hela tiden alltså. Va? Jag blir fullhealad! Nej, jag har ju cheat eller... Va? När jag skulle dö så blev jag fullhealad. Jag måste ju typ ha rallyat eller någonting. Bara att det liksom... Nej, vad gör det så han? Nej, men jag slår ju på profile. Det är ju 3 pers här. Alltså den där guardian är Mategna, alltså han är helt efterbliven. Vad fan hände där alltså? Det där var så jävla konstigt. Jag höll på att hålla det på streamen. Såg du? Ja. Hoppet bara gick från att vara död till... Det där är ju rogue shit. Det lär jag... Det måste ju rallyat alltså. Och där var du. Nej, det stod ju inte rally. Nej. Alltså du dodgade ju exakt när du skulle dö. Alltså jag blir så trött på thieves alltså. Det enda han gör är backar och bara... Det enda man hör är ett skott varje sekund. Ja, men det var ju kul i alla fall att man fick... HP är random. Nej men... Ja men det var det enda man hör liksom. Slutar inte heller. Det spelar ingen roll om jag står bakom en pelare. Han fortsätter bara köra där. Ja. Thieves är så jävla... Alla som spelar Thieves är jävla efterblivna. De vill ju bara springa liksom. De vill inte... Men ingen vill göra damage heller. Svanier's been beat. The keep is yours. Jävlar, där springer Sargen. They took the henge. Nu skruvar de på riskar. You've taken the mine. Är det röst? Nej, jag vet inte. Där var fan. Ska vi se vad man kan göra här då. Det är väldigt få att ställa den här. Där var det ännu fler. Alltså han har någon jävla... äcklig slow den här guardianen alltså. Riktigt äcklig. Amen. Tror du att han kan trycka igång sin immunity signet när han är i fågeln eller? Jag tycker att mina utilities blir... de försvinner då. Ja, han blir fågel. Nej, det var du. Gick förbi och körde en run and crit. Nu kommer Petter på det. Nej. Your enemy took the mine.